God morgon på er. Jag sitter såklart med min morgonkaffe i högsta hugg. Och jag är tillbaka hemma i Rom och det känns helt fantastiskt. Nej, men det känns så bra och så skönt i kroppen att få komma hem och landa lite hemma i lägenheten. Jag har ju varit överallt och ingenstans i september, känns som. Adem har ju kallat september för helltember och det ligger någon slags sanning i det. Vi har haft en så rolig månad. Men det har varit väldigt, väldigt intensivt och vi har liksom aldrig haft någon tid för att landa eller för att återhämta oss. Och vi har ju varit i Spanien, Sverige, Tyskland och sen har vi ju rest runt sjukt mycket inom Italien. Men nu så har vi en lugn period framför oss. Vi har inga planer så att vi kommer nog vara i Rom väldigt mycket nu under hösten. Och det känns väldigt, väldigt välbehövligt. Vi kom hem två dagar sedan. Och jag känner verkligen att jag är så mycket lugnare och att jag liksom har kunnat sova ordentligt. Jag har kunnat ta djupa andetag, liksom andetag som verkligen går ner i magen och som inte är här uppe. Och min plan liksom den här veckan framför allt är bara att försöka ta det lugnt. Jag har bokat in mig själv på spa imorgon, vilket känns otroligt. Nej, men alltså, det ska bli så lyxigt. Och sen så ska jag bara försöka liksom att jobba så lite som möjligt. Jag har en hel del jobb nu i oktober. Men det jag ska försöka göra nu framöver är att jag ska ha fasta arbetstider. Och när de fasta arbetstiderna är över så ska jag stänga igen datorn och inte jobba något mer. Och jag tror verkligen att det är något sånt upplägg jag behöver hitta som funkar för mig. För att några dagar sedan så hade jag det sjuka gaste breakdownet som jag haft på länge. Alltså jag fick en mental breakdown som jag inte haft på 1,5 år. Alltså jag grät i timmar. Det kändes som att allt bara var fel. Jag var fel, min karriär var fel. Allt var bara kaos och fel. Och det var väl också då jag och Adem började prata sjukt mycket om att den här månaden har varit oerhört intensiv och att jag har varit väldigt stressad. Jag är också en person som är bra på att lyssna på mig själv och min kropp, men jag är också en person som lika lätt kan trycka undan känslor och lägga lock på dem när det behövs. Att så här, jag har inte haft tid att känna efter i september, så jag har bara behövt stänga av alla mina känslor. Och sen nu när jag öppnade upp den dörren så blev det kaos. Så jag har verkligen insett att jag mår bäst av att ha rutiner, eller jag mår bäst, alla mår bra av att ha rutiner. Det är ju det liksom som alla mår bäst av. Men jag har insett hur viktigt det är för mig att ha rutiner och hur viktigt det är att faktiskt få återhämtning för min del. Så med det sagt så ska jag bara ha det mysigt idag. Vi ska mysa omkring tillsammans. Vi ska fixa lite i lägenheten. Jag har beställt lite nya saker till lägenheten. Den är typ helt klar. Nästa vecka så kommer lägenheten vara 100% klar. Och då kommer också en apartment tour. Men jag är ju också en sån person som älskar hösten. För att jag älskar nystarter. Hösten känns verkligen som en sån nystart. Så det jag har gjort är att jag har beställt massa boxar och lådor och sånt för att kunna organisera vår lägenhet ännu bättre. Vi smygstartade igår med att organisera allting under sängen. För att vi har såna här säng som man kan lyfta på med förvaring under. Så vi organiserade den igår och nu har jag fått hem, tror jag, lådorna för att kunna organisera liksom köksskåpen och min egna garderob. Så att det blir verkligen en hemmadag idag. Och det ser jag fram emot. Alltså jag känner verkligen, jag vill bara vara hemma i min lägenhet i flera veckor innan jag gör någonting annat. Men innan vi startar den här dagen så tänkte jag att vi ska sminka oss tillsammans. Mysigt ju. Så undrar hur många gånger jag har sagt mysigt nu också. Den här delen av vloggen är reklam för Yves Rocher. Och jag har jobbat till och från med Yves Rocher i flera år.
Och det jag gillar med Yves Rocher är att nästan alla deras produkter är veganska. Att de flesta av deras ingredienser odlas på deras ekologiska fält i Bretagne i Frankrike. Närmare bestämt på ett ställe som heter La Gacilly. Jag är sämst på franska så jag skäms jättemycket genom att säga det här. Jag har ju faktiskt också varit på studiebesök i La Gacilly och fått se hela den här processen. Och det är verkligen ett magiskt ställe. Det är så, så vackert. Och det är också coolt att få se hur Yves Rocher jobbar med innehållet i sina produkter. Och dessutom så innehåller deras produkter en väldigt hög procent av naturliga ingredienser. Let's start. Först börjar jag med deras primer. Och den här primern ger så mycket glow. Den här tar jag i hela ansiktet. By now så vet ni ju att jag är the glow queen. Alltså finns ju inget jag älskar så mycket som glow. Och när jag lagt på primern så går jag direkt in med deras concealer. Jag har färg beige 200. Den här concealern är så krämig, vilket jag verkligen gillar. För att jag tycker att många concealers kan vara väldigt torra. Vilket då bara gör att de lägger sig i ens små rynkor man har under ögonen. Men den här är verkligen superkrämig och går in fort när man liksom duttar in den. Och den ger liksom mellantäckning. Jag gillar att den inte täcker allt, men den täcker ändå ens mörka ringar utan att det blir ett lager av tjockt smink. Sen går jag in och använder deras ögonbrynspenna i färg nummer 3. Och jag använder borstsidan och borstar upp brynen. Och sen går jag in på pensidan och fyller i lite där det behövs. Väldigt, väldigt enkelt. Alltså jag går in med väldigt, väldigt lätt hand. Så. Och sen borstar jag en gång till. Så. Sen går jag in med deras puder som är transparent. Och den här duttar jag då under ögonen för att sätta concealern på plats. Sen går jag in med deras solpuder i färg nummer 2. Och det är också en sak som jag gillar med Yves Rocher. Det är att de försöker hitta sätt för att minska plastkonsumtionen. Så de gör dels nya förpackningar och försöker hitta andra typer av material att göra förpackningar på för att använda så lite plast som möjligt. Och så använder jag deras borste till. Och det här kör jag då på halsen för att man är alltid mycket vitare på halsen. Och sen kör jag det här. Lite i pannan. Och lite på sidan av näsan. Därefter går jag in med deras highlighter stick i färgen Rose. Den är superkrämig och ger ett väldigt fint och naturligt resultat.
Därefter går jag in med deras blushes, en i färg 2 och en i färg 7. Och jag använder samma borste som jag gjorde till solpudret. Och jag blandar de här lite hejvilt. Och så tar jag det över kinderna och näsan. Också lite i pannan. Så där, det var min snabba lilla sminkrutin. Som ni vet så är ju jag ingen person som gillar att lägga tid på att sminka mig. Jag vill att det går fort. Och jag vill bara liksom se lite fräsch och härlig ut. Och jag använder ju inte foundation, men Yves Rocher har ju såklart foundations också. Den här, som är en av deras lite nyare foundations, den är lite nyare som sagt, och den här finns i 25 olika nyanser, och 98% av den innehåller naturliga ingredienser. Så utöver det jag visade så har ju då, som sagt, Yves Rocher massa fler sminkprodukter. Men det här är mina favoriter och det är de jag använder till min vardagliga sminkning. Jag sa ju innan att jag har beställt hem massa grejer för att kunna organisera lägenheten. Och nu tror jag faktiskt att jag fick hem de sista grejerna. Så vi ska se. Okej, vi börjar med den här lilla. Det står att den är ömtålig. Jag vet inte varför. Här har vi några av lådorna. Bara vanliga plastlådor. Jag tror att vi ska ha de här i skåpet i köket där vi har typ så här tvättmedel och diskmaskinstabletter och städprylar liksom. Så jag beställde 6 såna här. Tror jag. Ja, här har vi 3 styckna till. Likadana. Och sen har vi det här paketet som är svintungt. Oh my god. Ha. En. 2. Tre. Ja, det är de här för att jag ska kunna organisera min garderob. Så det är liksom, här ser ni en bild. Det är som plattor. Jag ska se om jag kan förklara det här bra för er. Lättare sagt än gjort. Så, det är såna här plattor. Och då så viker man, ja men, tröjor, byxor eller vad det nu är man vill ha. Och sen liksom, så lägger man dem på varandra, men då ser man ju vad det är man har och de ligger vikta. Det blir nog lättare för er att förstå när jag fixar till det här garderoben. Så det är nog samma sak i de andra paketen också. Jajamän. Paket att öppna. De här 2 är från Reforma och de är från Paper Collective för att det är lite posters och ramar som vi behöver få upp i lägenheten. Och grejen att jag beställde det här så länge sedan så jag minns typ inte ens vad det är för motiv jag har beställt. Så det blir lika spännande för mig som det blir för er faktiskt. Okej.
uppenbarligen två mindre posters, två mellan och en stor. Och här i, och här i ligger alla ramar. Ingen av er kan ju missat att jag älskar färg. Så en rosa ram bland annat och en hälften röd och hälften rosa. Då börjar vi med att öppna den här då. Inga naglar heller, vad fan. Oh my god, nu är den här. Ah. Då ska vi se då vad det är för spännande poster som gör mig så här. Så nice. Största tavlan är. Jag vet att jag blandade lite foto med, alltså abstrakt, för att jag tycker det är nice. Och att jag valde mycket färgglatt. Mm. Va? Mm. Vad ledsen jag blir. Den här ramen är trasig. Jaha. Då får vi se den posten en annan gång. Jag glömde bort att det finns ett till paket som jag bara halvt har öppnat. Det här är en sån här liten, ska vi se, serveringsvagn. Nej, men det är en sån liten serveringsvagn slash avlastningsbord. Och jag såg att en tjej på Instagram som jag följer som heter Philipsors hade köpt en sån till sin lägenhet, och jag tyckte det var så snyggt. Och vi har liksom ett hörn bredvid soffan som är lite tomt, och då när jag hittade den här på Amazon så kände jag bara att den här kommer nog bli jävligt snygg hemma hos oss. Och den är samma färg som våra matstolar, så lite så här grönaktig. Men man ska ju montera ihop den här då, inte min starka sida. Du får inte använda manualen. Det är jättemånga steg. Varför envisas företag med att göra saker som man själv ska bygga ihop när man har betalat för det? Alltså det är något som provocerar mig så mycket. Alltså varför ska jag betala för det om jag ändå ska göra 90% av jobbet själv? Okej, manual. Ja, okej. Okay. Step 1. Assemble the two bottom band. Okej. Okay. Och kolla hur fin den blev. Eller hur fin den var, ju fin, men jag lyckades montera den alldeles själv. Nu måste jag bara komma på vad det är jag vill ha i den, men jag tycker den passar väldigt, väldigt bra här. Vad fick vi nu då? Nu jävlar. Nu fick vi en frame till våran Samsung frame. Yay! High five. Nej! Vad har du för
Så snyggt! Det känns så skönt att lägenheten kommer vara helt klar nästa vecka. Nu väntar vi bara på en ny tv-bänk och sen så senare i veckan så kommer vi sätta upp tavlorna och en gardinstång och gardiner i sovrummet. Och sen är typ lägenheten klar. Alltså, jag har längtat efter den här dagen så mycket. Jag tog en liten lunchpaus mellan fixandet och nu sitter jag och äter gårdagens rester. Det ser inte super aptitligt ut, men den här grytan är så god. Det är en kokoscurrygryta och det jag har i är kokosmjölk, curry, röda linser, tomater, tomatpuré, chiliflakes, saltpeppar, gul lök, vitlök. Men det som är nice med såna här grytor är att man kan verkligen slänga i det man har hemma. Alltså ibland har jag mer grönsaker, typ morötter och sånt i. Ibland har jag i kyckling, ibland har jag i koriander. Det är liksom, det går att göra lite vad man vill av den. Och det är det som är nice. Och jag gör alltid 3 gånger så mycket mat när jag gör den här grytan. För att jag tycker den är så god och jag älskar att ha det som matlåda. Men igår till middag, då åt vi faktiskt den här med ris. Men riset tog slut igår, så nu äter jag bara grytan som den är. Då var det dags att börja jobba igen. Här har vi mina organiseringslådor. Jag tänker att jag ska ta tag i det här skåpet. Vi är i min favoritpark, Villa Borghese, för att rasta vovarna. Och ja, ni hörde rätt, hundarna. Det är 2 just nu. Vi har Frank såklart. Men sen har vi också den här lilla damen. Och det blev väldigt mycket frågor om det på Instagram när jag sa att vi hade 2 hundar, och det förstår jag, för att jag har varken pratat eller sagt någonting om det här. Men Rina är också en tax, hon är 4 år, lite mer än 4 år. Och vi har henne tillfälligt just nu för att hon, ja, men hon har inte haft det så enkelt i livet. De har inte alltid varit så snälla mot henne. Så vi har henne just nu och vi får se vad framtiden har att erbjuda, om det blir så att vi har kvar henne eller om vi ska hitta ett bättre hem till henne eller vad som nu händer. Vi får se. Är så bra, så jag minns inte om ni fick se alla tavlor medan jag packade upp dem, men nu ska ni i alla fall få se dem lite mer ordentligt. Först ut så har vi de här 2 lite mindre. De här känns liksom lite akvarellmålade, vilket jag tyckte var fint. Sen har vi en lite större tavla. Och sen har vi en till i samma storlek som är min favorit. Alltså jag dör för den här, den är så snygg. Och sen fick jag ju en ännu större som är 70x100.
Men tyvärr så gick ramen sönder i leveransen. Så den får bo kvar här inne ett tag tills jag har skaffat ny ram, för jag vill inte att den blir förstörd. Men nu kommer vi ju till det svåra. Och det är ju vart de här tavlorna ska sitta. Ah, jag vill ha tavlor på alla väggar här hemma. Jag älskar tavlor. Jag tycker att det blir så hemtrevligt när man har mycket saker på väggarna. Men det jag funderar på, det är att ha en eller två bredvid den där. Kanske en där och en bredvid. Men sen är jag också sjukt taggad på att ha någon ovanför tvn och bredvid tvn. Och sist men inte minst så skulle jag vilja ha en tavla här ovanför också. Men vi har inga verktyg hemma, så det blir ändå ett projekt för senare i veckan att få upp dem. Jag måste ringa hit en kille som har hjälpt oss tidigare med lite småfixlägenheten och fråga om han kan komma och hjälpa oss att sätta upp dem. Så jag har lite tid att fundera, men ni får gärna hjälpa till och komma med förslag. Var jag ska ta dem. Hjälp, hjälp, hjälp. Och sen en annan grej som jag inte har visat er, att igår fick vi vårt matbord. Vi har ju varit utan matbord sedan vi flyttade in, men nu har vi fått det och det känns så bra. Alltså det är så fint och det blev verkligen pricken över i-et. Bordet är från, också från Reforma och varumärket Rovico. Och den här lila ljuslyktan är också från Reforma och märket Bion. Men det blev så jävla bra. Det är ju alltid, tycker jag, lite kruxigt att beställa möbler från nätet när man inte har sett dem live. För att man vet inte om färgen stämmer överens och liksom, man har inte riktigt fått en känsla. Men jag tänker att jag länkar alla nya produkter, dels de jag visat tidigare men också de här från Reforma, för er som vill spana in dem lite mer. Det här är typ den godaste pizzan att göra hemma. Den är så god så jag vet inte vad jag ska ta igen. Så det jag gör är att jag köper en färdig pizzabotten. Sen gör jag en sås, eller vad man ska säga, av hälften, ett halvt Philadelphia-paket, ett halvt ricotta-paket och två vitlöksklyftor och lite peppar. Och sen bre ut det här då, såsen, smöret, vad man nu vill kalla det för, på pizzan. Och sen har man på tunt skivad potatis och karamelliserad lök. Alltså den är så god. Just det, sen har jag också mozzarella bitar på och lite parmesan. Med andra ord, mycket, mycket ost. Men den är så bra. Den är faktiskt roligt bra.